Ja, en ny morgon. Nu är jag på väg till mina flaskor som jag samlat björksav i. Ska vi se vad nattens skörd har gett. Man har fått hängt där sedan det går. Det ska bli spännande. Kanske inte är så mycket. Men också är det jättemycket. Ja, för 17. Där uppe där har vi väldigt mycket. Men det var mindre än vad jag trodde att det skulle vara. Ja. Det är lite kul det här. Och känslan när man dricker det liksom. Det är häftigt. Man blir ett med trädet. Man tänker att det har gått genom trädet. Ja, Staffan, det är tack vare det man håller på med allt möjligt. Man blir bara renare och renare.